Just nu pågår, som vi tidigare berättat, SM-tävlingar i segelflyg i Arboga. Efter onsdagens mycket nyckfulla väderförhållanden med många utelandningar bjöd torsdagen på närmast optimala förhållanden, varför starten kunde dra igång som planerat vid 11:30-tiden. 43 deltagande flygplan fördelat över 3 klasser stod då uppställda i väntan på draghjälp. Riktigt bra då. De började bli vana att starta och så. Det var lite trassel tidigare när någon rullade över linor och lite sånt så att det blir avbrott. Men idag gick det riktigt bra. Vi är uppe på under timmen som alltid är måttstocken. Ja, de inledande tävlingsdagarna som drog igång i lördags har ställt både arrangerande Arboga flygklubb och tävlande på prov rent vädermässigt. Men upp i luften har de i alla fall kommit och tävlingsledaren är förhållandevis nöjd med tävlingarna hittills. Det här är väl femte dagen vi flyger, så att får vi tävlingsdagen, ja, så som poängberäkningen sker då, så då blir det riktigt bra tävling överlag. Riktigt bra. Jag är jättenöjd. Ja, att från marken och tämligen novis på området försöka förstå hur det går att hålla reda på alla plan i luften är i princip omöjligt. Förutsättningen är i alla fall att varje plan ska vara i luften minst 3,5 timme och flyga minst 44 mil. För piloten handlar det om att använda sina kunskaper om hur termik och väder utvecklas under dagen för att så effektivt som möjligt ta sig fram mellan banans brytpunkter, flyga snabbt, säkert och givetvis komma i mål. Mats berättar hur mycket tekniken förenklat för tävlingsledningen då varje ekipage har en GPS-sändare som gör det möjligt att följa varje enskild plan. Innan GPS-ernas era fick varje deltagare fotografera vissa fasta mål på marken. Filmerna skulle sedan framkallas och granskas innan det gick att kora en vinnare. Hur ser det då ut så här långt? En klass är, där leder ju Börje Eriksson rejält. Det blir nog svårt för de andra att ta ikapp det då, men han är ju fruktansvärt duktig som pilot också. I de andra klasserna är det nog helt öppet. Och Per Kalin här då, från Arboga, han jagar ju sin fjärde raka SM-titel. Hur går det för honom? Ja, just nu leder han, men de andra är tätt bakom. Han hade ju lite otur igår då. Han och två till gick runt banan, men inte tillräckligt många kom tillräckligt långt för att det skulle bli tävlingsdag, så den räknades inte för dem. Men än så länge leder Per. Han har ledarvästen. Arboga flygklubb är en flitigt arrangerande och rutinerad förening i tävlingssammanhang. Det börjar däremot bli fler som åtar sig arrangemang, vilket såväl gagnar sporten som minskar pressen på Arboga. Prognosen här för eftermiddagen då, hur ser det ut? Det börjar torna upp sig lite grann. Är det bra förutsättningar? Idag är det riktigt bra. Det ser ut precis som det ska för oss segelflygare. Kanske lite cumulus just över oss, men det här reder de ut. Jag såg dem precis och de är riktigt högt här i närheten, så det är inga problem. Och sen när de kommer upp på dalarna till, så då blir det bara ännu bättre för dem. Riktigt bra väder idag. Vi kommer ju att flyga imorgon och lördag också då förstås, om det går. Imorgon ser ju vädret lite sämre ut, men jag tror vi ska kunna flyga en kort bana i alla fall. Lördag får vi se, som sagt. Och sen på lördag har vi avslutning och korar de svenska mästarna. Och om vädrets makter är med, passa då på att besök flygfältet i Arboga. För det är fascinerande. Vi brukar ha bra tävlingar, förutom då senast när vi hade tävling, för då blev det ju katastrof vad det gäller vädermässigt. Vi fick ut en tävlingsdag då. Nu har vi 5, så att, nej, jag är jättenöjd med den här veckan. Jätteroligt har det varit och är.